Lauf, lauf! Allez, komm!
Det kan jag ta där på med. Det är Laf, laf, laf! Va, laf, laf, laf! Kom! Och organisé, kom! Nytt som passar. Ras, kring ras! Norge! Jag ska vara för lusse. Det är ett fel över nu. Ja. Ni bör så fina. Oh, jeez! En trinn affekt till. Voilà, oh. Oh, gift him. Okay, close, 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 good. Full of splash. Full of splash. Oh, my God.